Så, jag heter alltså Anna Troberg och jag är egentligen litteraturexpert. Det var det jag hade tänkt ägna mitt liv åt. Jag har varit bokförlagschef och jag är författare. Och på det berömda bananskalet så blev jag också partiledare för Piratpartiet. Och det är ju naturligtvis i den egenskapen jag har blivit inbjuden hit. Men jag kan lova er att de där andra delarna kommer oundvikligen att lysa igenom. För en gång kulturkofta, alltid kulturkofta. Det är jag helt säker på att ganska många av er vet. Och på tal om kofta så ska jag faktiskt ta av mig den här. Ni är en het och passionerad skara. Så. Ja, jag är ju då inbjuden som partiledare för Piratpartiet. Och jag pratade med en annan konferensarrangör igår. Det är en konferens i Amsterdam som jag ska prata på. Och det var en väldigt trevlig äldre man som på bästa Oxford-engelska försökte förklara min roll på den konferensen. Och han sa så här. We really needed a really big fat elephant in the middle of the room. And we immediately thought about you. Han blev ganska förfärad när han liksom hörde vad han sa, för det lät bättre i huvudet. Men jag förstår ju det, för jag blir ofta inbjuden för att vara den där stora feta elefanten mitt i rummet som utmanar lite vad de andra talarna säger och som försöker lyfta de där frågorna som man helst vill sopa under mattan och inte prata om i de lite finare familjerna. Jag vill inte ta bort upphovsrätten. Det vill inte mitt parti heller. Vi vill däremot reformera upphovsrätten i grunden. Vi vill förkorta den ekonomiska skyddstiden till 5 år från verkets publicering med förlängningsmöjlighet upp till 20 år som max. Och det här är ju då, om man jämför med den ordning som är idag, att man har upphovsmannens livstid plus 70 år, så är ju det en ganska radikal förändring. Och det är en förändring som gör folk rent ut sagt skitförbannade rätt ofta. Och det är ju så med nya idéer. De tenderar att göra folk skitförbannade. 1910 och 1912 så introducerade Roger Fry postimpressionismen för den engelska publiken. Och det var första gången man slapp åka till Frankrike om man ville se tavlor av Matisse och Manet och Cézanne och Picasso och Van Gogh. Och succén var inte alls ett faktum. The Times recensent skrev att ramarna var mer värdefulla än målningarna. Clive Bell, Virginia Woolfs svåger, träffade en jätteupprörd man på det här galleriet som väldigt våldsamt argumenterade för att uppenbarligen hade de här, eller ledde de här konstnärerna av galopperande astigmatism. Alltså att de hade ett synfel. Och för den här upprörda mannen var det helt omöjligt att tänka sig att de här konstnärerna var inte intresserade av att försöka avbilda vad de såg framför sig. De ville avbilda någonting annat. Och jag är säker på att den här mannen kunde mycket om syn, men jag tror inte han hade så mycket visioner. Och vad de här konstnärerna försökte avbilda, det var ju någonting helt annat. De försökte avbilda den fragmenterade värld de såg omkring sig i den tid de levde. De hade visioner och de visionerna ville de dela med sig. Och det är ju lätt så här, lite mer än 100 år efteråt, att säga att ja, men det där är ju klassiska tavlor. Det är ju mästerverk. Men så var det inte då. När de tittade på Monet, hans Venedig. Nu ska jag säga att jag vet att han var impressionist och inte postimpressionist. Men det är en fin tavla och den passar poängen och jag ville förgylla er morgon med den. När de såg den tavlan så sa de, men vad har hänt med konturerna? Venedig är alldeles blurrigt. Så ser det inte ut. Och det gör det ju inte heller. Nu ska vi se. När de såg Picasso så blev de upprörda och sa, men ge honom en målarbok. Han håller sig inte innanför linjerna. När de såg den här så blev de upprörda över att konstnären inte respekterade perspektivet. Därför att bordet anfaller en ut ur bilden. Det är helt fel. När de såg den här, det är en kniv som liksom
Ja, ni ser, den leviterar lite konstigt och vilar lite konstigt på sin udd. Så blev de också jätteupprörda och sa, det där är ingen kniv. Det här är en kniv. Och så är det tar tid att vänja sig vid nya idéer. Och jag har försökt göra lite samma sak som de här konstnärerna i hela mitt yrkesliv, oavsett vad jag har jobbat med. Jag har försökt se och hitta nya synvinklar. För jag tror att det är viktigt. Det är viktigt att inte fastna i ett visst synsätt. Det är viktigt att våga expandera. Och därför så skulle jag vilja att ni för en liten stund vågar försöka se världen ur min synvinkel. För jag vill att ni ska förstå hur viktiga jag tycker att ni och ert arbete är. Det här är Aswan-dammen i Egypten. Den är inte bara stor, den är dessutom en ganska perfekt metafor för en del av de problem som alla vi som försöker bevara och sprida kultur stöter på. Varje gång det har skett ett teknikskifte som har gjort det lättare att sprida kultur och kunskap till fler människor så har en viss grupp människor blivit väldigt upprörda. Och argumentationen har alltid varit ungefär likadant. Det är så här, men ni är galna, hur ska ni få betalt? Ni dödar kulturen. Ni har hört allt det där många gånger. Och musikbranschen är kanske det mest tydliga exemplet. När grammofonen kom så skulle livemusikerna dö. Det gjorde de inte. När musikradion kom så skulle livemusikerna dö. Och det gjorde de inte. När diskon kom så skulle livemusikerna dö. Och det gjorde de inte. Och samma sak förespåddes när kassettbandspelaren kom, när MP3-formatet kom. Och självklart när fildelningen kom så skulle musikerna återigen svälta ihjäl. Och ännu en gång så lät de bli. Och av det här så kan man dra lite olika slutsatser. Antingen så kan man dra slutsatsen att världen efter apokalypsen kommer att befolkas av råttor, kackerlackor och musiker. För de har visat sig vara helt omöjliga att utrota. Eller, och det här är min tolkning, eller så kan man stanna upp ett litet ögonblick och begrunda hur fantastisk kulturen är. För där somliga bara ser hinder och faror så verkar det som att kulturen alltid hittar en väg. Ibland som en liten bäck och ibland som en riktigt stor flodvåg. Men den är alltid fullt kapabel att ta sig fram och försörja dem som ger sitt allt och förlitar sig på dess skörd. Men tyvärr, det finns dammbyggare i världen. Och de arbetar hårt för att dämma upp varje liten äventyrlig kulturström som försöker leta sig fram. Och de fördämmer med en föråldrad och smetig sak som heter dagens upphovsrätt. Ni har alla stött på den. Det sägs att den finns där för att skydda kulturen. Men i realiteten så låser den väldigt ofta in kultur och isolerar kultur och kunskap från människor. Den hindrar museum och tidningar från att digitalisera och tillgängliggöra sina arkiv. Den hindrar viktig forskning. Den hindrar er och mig från att förkovra oss. Så dagens föråldrade upphovsrätt är det största miljöhotet i kulturlandskapet. Den korkar igen och förgiftar de här naturliga kulturinformationsflödena som finns mellan människor. Och jag ska ge er ett konkret exempel på det. Ska vi se. Det här är det enda diagrammet i presentationen, så blir inte rädda. Det finns en professor som heter Paul Heald. Och han har undersökt vilket årtionde som den första utgåvan av nypublicerade böcker på Amazon först gavs ut. Och här kan vi ju se då, de böcker som har då nypublicerats, de gavs ut på 1800-talet, de första årtionden på 1900-talet, så följer det ganska mycket romanens utveckling. Det är lite segt i början och sen blir det en ganska stor explosion. Och så har då också återutgivningen av den här tidens litteratur skett. Så ser man på slutet av 1900-talet så är det en riktigt
topp. Och det kan lätt förklaras med att böcker oftast återutges några år efter att de gavs ut första gången. Det är det vanligaste. En bok blir en succé och så ges den ut ett par gånger till, ganska inom en kort tidsspann. Men nästan hela 1900-talet är ett stort hål. Och det är egentligen lite märkligt, för det gavs ut många fler böcker i mitten på 1900-talet än vad det gavs ut i mitten på 1800-talet. Och anledningen till det här är upphovsrättens långa skyddstider. Upphovsrätten fungerar i det här fallet som en damm, som den dammen jag visar, som liksom dämmer upp det här kulturflödet. De årtionden som fortfarande täcks in av upphovsrätten, då 1920-1930 och framåt, där försvinner en massa böcker under ytan. De försvinner under väldigt lång tid under ytan och sjunker bort i glömska. Och när upphovsrätten väl liksom rullar vidare, när den här dammen liksom förflyttas framåt, då kommer väldigt många av dem att stanna kvar i upphovsrättens avlagringar i glömskan där. De kommer aldrig att få en andra chans. De är borta. Och det största hotet mot vårt kulturarv, det är inte digitalisering och spridning. Det största hotet är och förblir glömska. Bygget av den här stora swandammen i Egypten skapade en väldigt stor sjö, Nassersjön. Och inom loppet av bara några få år så översvämmades jättestora landområden. Ett efter ett försvann tempel, statyer och andra lämningar under vattnet. Och det var bara ett ytterst litet fåtal som kunde räddas och bevaras för eftervärlden. Templet i Abu Simbel är ett av de mycket få undantagen som med tekniken, den nya teknikens hjälp, faktiskt fick en andra chans. 1964 reste en grupp svenska ingenjörer, faktiskt, inte bara svenska men väldigt många svenska ingenjörer, ner till Egypten för att lägga världens största och dyraste pussel. Ingen hade gjort någonting sånt här förut. Man visste inte om det fungerade, men man visste att om man inte ens försökte så skulle det här templet gå förlorat. Så man tog ett leap of faith, man chansade. Man sågade sönder templet i lagom stora bitar som man kunde flytta. Och så transporterade man dem ungefär 100 meter bort till ett konstgjort berg. Och där monterade man ihop dem igen. Och det tog ungefär 20 år för Ramses den andra att föreviga sig själv och sin fru. Och det tog med 3000 års teknisk utveckling ungefär 4 år att flytta hela schabraket. Och det här var ju ett fantastiskt konststycke. Monumental plastikkirurgi skulle man kunna säga. Det finns fortfarande ärr. Man kan se bleka linjer efter där man har sågat, även om de har försökt dölja det väl. Men de där ärren är ju också berättelsen om vilken tur det här templet hade. Hur nära det var att gå under, att försvinna. Alla de där andra templen, alla de där andra kulturskatterna hade inte turen. De försvann sakta men säkert under ytan och in i glömskan. Jag måste lära mig att trycka på rätt knapp också. Och de finns ju naturligtvis kvar där nere någonstans under ytan. Man skulle ju teoretiskt sett kunna ta på sig en dykardräkt och hoppa ner i Nilens ganska grumliga vatten och kanske få en skymt av dem. Men det är teoretiskt. I praktiken så är de försvunna. Och allt eftersom tiden går så bleknar ju minnet av dem också. Och jag ser er, ni som sitter här, som arvtagare till de här ingenjörerna som la det här stora pusslet för att rädda Abu Simbel. Er uppgift är också att rädda vår kultur och vår kunskap till eftervärlden. Era verktyg, gissar jag i alla fall, är inte jättestora sågar och stora lyftkranar. Ert verktyg är den moderna informationsteknologin. Och ni kan med den teknikens hjälp bevara vårt gemensamma kulturarv för framtiden på ett sätt som aldrig tidigare har varit möjligt.
Så ju fortare vi kommer igång, ju snabbare vi kan reformera upphovsrätten, ju snabbare vi kan få politiker att förstå att de måste pytsa in pengar till det här, desto fler kulturskatter och informationsskatter kan vi bevara för oss själva och för kommande generationer. Men jag vill använda ännu större ord. Ni är inte bara arvtagare. Ni är faktiskt hjältar. Och det kanske inte känns så när ni går till jobbet en måndag morgon och i snögloppet. Men ni är faktiskt en del av ett fantastiskt äventyr som tjänar mänskligheten. Varje dag när ni gör ert yttersta för att samla och bevara och sprida kunskap så gör ni oss alla en tjänst. Och när jag tänker efter så låter det faktiskt ganska mycket som ett helt annat gäng som jag har lärt känna ganska väl genom åren. De jobbar också med att samla kunskap och kultur för mänsklighetens bästa. Men de jobbar inte i ett arkiv, de jobbar inte på ett museum eller på ett bibliotek. De jobbar på ett helt annat väldigt coolt ställe. De jobbar på Starship Enterprise. Och jag har full förståelse för att det kan kännas lite kymigt att föreställa sig sina arbetskamrater i figursydda Star Trek-uniformer. Det är lite läskigt. Jag tycker också att det är läskigt när jag försöker föreställa mig mina arbetskamrater så. Men vi skulle det ändå vara lite trevligt om de som bestämde över ert arbete, de som sätter de lagliga och ekonomiska ramarna för ert arbete, om de var lite mer som Kapten Kirk eller Kapten Picard eller min personliga favorit, Kapten Janeway. Tänk om de alltid var redo to boldly go where no man has gone before för att bevara vårt kulturarv. Det skulle inte vara så dumt, eller hur? Och det här är ju då min synvinkel. Det här är hur jag ser på er och ert arbete. Och jag är helt övertygad om att vi har lite olika tankar allihopa om exakt hur vi ska komma förbi de här hindren. Men vi är här nu, de här två dagarna, för att vi delar samma intressen. Vi har ett intresse av att bevara information och kultur för oss själva och eftervärlden. Vi har ett intresse av att inspirera varandra och för att hitta gemensamma lösningar. Och det kan vi bara göra om vi träffas så här. Så. Nu ska jag bara göra en liten så. Det där är EU-valen. Det är en påminnelse till er att ni ska gå och rösta. Och ni får rösta på precis vilket parti ni vill, men använd er röst för uppvaldeltagandet. Så EU-valen, kom ihåg den. Är det någon från Svenska Akademin här? Nej, inte. Bra. Då kan vi helt tryggt ägna oss åt lite andlig odling. Och jag skulle vilja ge er... Jag skulle därför vilja, eftersom vi är på det här gemensamma äventyret ihop... Det finns mål och mening i vår färd, men det är vägen som är mödan värd. Låt Digikult bli en del av vägen framåt. Go boldly where no man has gone before. Tack så mycket.